till vår HBT-minister, folkpartisten Erik Ullenhag. Efter så många år av hat vill du inkludera mig i hetslagstiftningen. Precis innan årets riksdagsval. Vilken timing. Det kan ju vara en slump, men det tror inte jag. För du har haft chansen förr, 2010, men ditt parti har röstat ner mig helt i alliansens linje, Erik Ullenhag. Du får kalla mig orättvis. Jag blir inte arg för det. Jag blir arg när du säger att det bara finns ett tydligt regeringsalternativ och att det skulle vara ni, alliansen. Jag önskar att du kunde föregått med gott exempel. Om du vill att jag ska välja med omsorg i september, kunde du då inte valt lite bättre vänner, Erik Ullenhag? Herr HBT-minister, Mr. Liberal, du har valt din allians. Och du är ingen allierad till mig. Det privilegiet förlorar du när du kallar tvångssteriliseringarna av transpersoner för en trist kvarleva. En trist kvarleva. Tvångssteriliseringarna är ett människorättsbrott som din regering bara sköt upp innan den kunde tas bort. Du kan vara en trist kvarleva. Och jag vill inte prata med dig något mer. Jag vill prata med transpersoner, med mina fellow queers, med bögarna, flatorna, bisexuella. Jag vill prata med dem av oss som är folkpartister själva i regnbågsfärgade slipsar. Det är våra och våra vänners tragedier som han kallar trista. Jag vet, det är ordmärkeri, men märker inte ni hur de vill köpa våra röster? De har redan köpt dem. Varför är vi annars tysta? Vi har redan köpt dem, deras problembeskrivningar. Det finns inga strukturer, bara hatbrott och ensamma galningar. Så de vill ge oss fler poliser. Har vi verkligen glömt besluten som de tagit? Alla människofientliga reformer. Det är tryggheten de tagit. Och den kan inte ersättas med fler uniformer. Vi är mer än queer, eller hur? Vi är människor. Med en historia av solidaritet. Vi arbetar och pluggar. Vi är sjukskrivna och pensionärer. Vi är i fas 3. Vi går in i väggen. Vi går på våra knän och vi kan inte leva så här. Våra barn kan inte gå i Björklunds skola. Våra drömmar kan inte växa i kapitalismens skugga. Vi är de mobbade som blev populära. Men vi har en historia som de borgerliga vill skriva om och tysta ner. De vill att rosa pengar ska vara allt vi ser. Så vi ska köpa allt de säger. Men vi har en historia av solidaritet och jag vet vad du försöker göra. Du försöker köpa mig nu med en hetslagstiftning. Men allt kan inte köpas, Erik Ullenhag. Om jag ska rösta på dig har du bara ett val. Att byta ideologi. Hej, jag heter Nino och också mina pronomen är könsneutrala. Hen eller den som pronomen har jag, jag är transperson och också estradpoet jobbar jag med. Är du en arg person? Ja, en kan ju tro det efter det här klippet och efter typ mina andra YouTube-klipp. Det finns ett par stycken där jag är arg och det tycker jag inte om att vara, men jag blir det ändå ibland. Och nu med det senaste liksom, med Stockholm Pride och att det finns mycket att vara glad över, men också mycket att bli arg över. Men jag gör också mycket, mycket annat liksom, och längre projekt där jag får fördjupa mig i frågor och inte behöva vara liksom, så arg hela tiden. Det är ganska skönt. Så det finns annat också. Andra sidor hos mig. Vad har du emot Ullenhag? Jag tänker så här. Folkpartiet har ett ganska bra rykte. Som ett HBTQ-vänligt och liberalt parti. Men ja, det hade ju varit väldigt lätt att, som många politiska partier gör idag, liksom basha på Sverigedemokraterna och så här, plocka politiska poäng. Och jag hade kunnat göra det också. Jag hade kunnat skriva om så här,
SD och, eller Kristdemokraterna eller Moderaterna och deras kassa och hbtq-politik och så här. Det hade inte varit så kontroversiellt, men det känns som att det ofta missas att Folkpartiet ju genom de faktiska besluten i riksdagen och hur de har röstat under de här mandatperioderna faktiskt har bidragit till att upprätthålla förtryck mot transpersoner och hbtq-personer överlag. Och det suger ju. Och någon borde ställa dem till svars typ. För dubbelmoralen. Är det någonting du vill avsluta med att berätta för dina tittare? Mina tittare? Oj, oj, oj. Tack så himla mycket för hjälpen också. Titta här. Det här är transflaggan. Och jag tänker att den är ganska mycket mer okänd än liksom regnbågsflaggan överlag. Men T i HBTQ och hur det ofta glöms bort. Gör inte det. Det är asviktigt. Tack. Tack.